Vi ser hur snabbt vi kan åka. Ja! Kolla här! Hallå! Ge honom böter! Vi klarar det! Ja, visst är han en livlig kille. Men hans största passion är att spela spel. Det ser precis ut som i spelkontroll. Han upptäckte ett magiskt museum där han kan spela något helt nytt. Vi är ostoppbara! Vanligtvis leker barn med andra barn. Men Max och Maja leker med marionetter. Levande marionetter. Men med dockorna följer ett hot som inte liknar något annat. Vi måste stoppa honom. Sluta flyga iväg från mig! Håll i er! Kan en liten grabb besegra en urgammal ondska? Vad sysslar du med? Imponerande, men märk mina ord. Han kommer ändå förlora. Och kan han övervinna sina egna svagheter? Max och Maja på det magiska museet. Vill inte vara negativ, men det är jag. Vi är körda. Är vi körda? Kommer snart till en biograf nära dig.